Hej allihopa, nu ska Albin och jag gå hem. Där är Albin. Vi ska åka hem nu och ha lite påsklov. För vi har precis fått lektion i slut. Så vi ska hem och ta lite påsklov nu. Vi behöver lite ledighet nu. Nu behöver vi vila upp oss inför nästa vecka. Jag bara skojar. Efter nästa vecka så är det skola igen. Då måste vi vila upp oss, eller hur Albin? Nu är jag klar. Ja, nu är vi klara. Nu går vi. Nu ska Albin och jag åka hem och vila upp oss. Inte jag. Jo, det ska du. Jag är till hem jag. Nej då. Jo, jag ska. Okej. Okay. Jag hissar, men vi går trappen. Okej, okay, gör det då. Jag väntar där nere. Yes, så är det här. Ja. Kom hem, just det. Albin, vi kan vänta lite. Ja, så är det. Men vi ska hem nu, eller hur Albin, eller vad tycker du? Ja, vi kan gå runt så istället. Ska vi göra det? Nej, vi ska gå dit ju. Ja, ja. Vi ska fem och halv ju. Ja, ja. Det var Josef där. Ja. Så är det. Titta, nu stängs dörren. Nu har vi påsklov. Albin, vi har påsklov nu. Ja. Ledighet, härligt. Det är sol idag. Ja, så är det. Oh, Albin. Vad gör du? Ja, vi ska hem nu. Det ska bli skönt med lite ledigt, va? Ja, hoppas Färjestad vinner. Färjestad, jag hatar Färjestad. Jag gillar Veckolikes och HV71 ändå. Det gillar du också, va? Okay. Ja, Veckolikes, just det. Jag gillar inte det. Nej, jag gör det inte på Veckolikes. Ja. Jag hejar på Veckolikes, i alla fall. Så är det bara. Ja, så är det ju. Men nu måste vi snart gå ombord på bussen. Ja, så är det. Ja. Var är Mohammed då? Ja, han står där med kepsen där borta, okej. Okay. Han har en brun päls. Nej, vad sa jag? Brun, han står där borta. Jämte han som vinkade. Hej, det är där kul. Ja. Albin. Hej då, Mohammed. Ja, vi ska gå och sätta oss här vid staketet. Ja, vi bussar på jävla. Jag trodde att det var så här staket. Ja, så är det. Men nu ska Mohammed hem. Ja, inte vi. Vi måste vänta på bussen. Nu tror jag att vår buss, eller min buss, kommer i alla fall. Ja, så är det. Men i alla fall så måste vi... Det är min ansvar, vad är det? Ja, jag vet. Tack för att ni har kollat. Glömt att prenumerera. Ja, okej. Ja, men Albin. Min buss kommer nu så jag måste avsluta. Men tack för att ni har kollat. Glömt att prenumerera. Kommentera som i senaste video. Hej Mohammed. Hej då Mohammed. Hej då Mohammed. Mohammed. Yes Mohammed. Hej då. Ja, nu har Mohammed åkt. Nu har han tagit helg och påsklov. Hej då Mohammed. Vi ses nästa vecka. Jag bara skojar. Vi ses efter påsklovet. Då ska vi busa med dig igen. Eller hur, Albin? Ja. Det blir kul. Men vi måste vila oss upp. Ja. Tack för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Kommentera. Så vi ses i nästa video. Jo. Hej då.